Får vi prata ditt unika jag? Det blir spännande, va? Med tanke på att vi svenskar skulle aldrig sticka ut hakan och säga att vi är på något sätt unika. För det går ju inte. Ja, det kan vi inte göra. Vi har inte så stark jantelag i det här landet. Så gång kan jag säga att du är unik. Hur ska det gå till? Det lustiga är att många av oss säger det, att varje människa är unik. Det finns inte en som är likadan som den andra. Vi alla är lika värda och allting så här. Men sen helt plötsligt på andra sidan, då ska vi inte säga att du är unika. Jag är väl ingen speciell. Så jag vill säga det här som jag sa. Vi har ett litet motsatsförhållande till det här. Just det här med att det här att alla människor, alla är olika, vilket för mig betyder unika. Samtidigt som att ingen säger sig sticka ut. Nej, det är inget speciellt med mig. Och skulle det vara någon stackare som säger att de skulle sticka ut och vara unik eller på något vis, ja, då får du ju naturligtvis höra det, att det är det ju inte. Och det här är också ganska intressant, för jag vill belysa den här biten, att vi har ju de här att många säger, ja, men det finns alltid någon som är bättre och det finns alltid någon som kan bättre och så vidare. Men vad har det med unika att göra? Vi kan börja där. Det här är inte någonting att vi ska säga vem som är bäst eller sämst. Utan vi är unika. Ingen är som du. Smaka på den demoner. Ja. Ingen är som du. Så att det är till och med bara för att riktigt poängtera. Ingen är som du. Och hur kan jag nu säga det då? Ja du, hur kan jag säga det? Hur kan jag säga det? Jo, men vi gör så här. Nu tar vi och spånar lite grann tillsammans här. Eller ja, jag kommer börja spåna i alla fall. Sen får ni hänga på när ni vill. Men om vi tar den här. Om vi börjar här. Vi lägger upp en liten lista. Vi börjar. Om du funderar på alla vad du har för värderingar. Om vi tar det här nu. Och vad menar jag med värderingar då? Jo, alltså, om vi tittar, vad är det som är värdefullt för dig? Alltså, vad är det för någonting som du värderar? Vad är det för någonting som du tycker är viktigt så? Jag skriver värdefullt för dig. Allt det här att man ska, att det är viktigt för mig, det är att vi alla hoppas att vi sitter, det här är familjen är värdefull för mig. Det är den huvudsak man har en bra familj. Eller för mig är det väldigt viktigt att jag har en arbetsplats där jag får styra mig själv. Alltså om vi ska ta den kopplingen. Alltså sånt som är värdefullt för dig. Ja. Jag vill känna lite priktlöst här. För krisiskt behöver inget snyggt. Vi tar nästa lilla grej. Vi behöver fundera på drivkraften. Samma sak där. Vad är det för någonting som ger dig energi? Jag kan skriva det. Till exempel att någon gång när saker och ting som du har gjort eller lust kan jag också skriva. Alltså ta tillfälle när du gör någonting som gör att tid och rum försvinner. När du håller på med just de här prylarna, den här grejen eller vad du nu gör. Som gör att du bara tappar allting. Och efteråt när du suttar och håller på med det där känner dig yes, full av energi. Liksom, du känner på bra humör. Alltså det där som driver fram att man tycker att tjofaderittan. Det är någonting, det här är mitt. Vad har vi mer då? Det vill ta motivation då. Vad motiverar? Vad är det som motiverar en? Vad ska vi uttrycka som stöder? Vad
Jag vill inte hoppas säga vad som får en att må bra, men det är också som energi och lust. Och vad är det som... Trivsamma uppgifter. Vad sa du? Trivsamma arbetsuppgifter. Ja. Att man kan titta, man kan titta på rätt ställe. Ja. Jag kommer inte på något bättre. Jag skriver framåt andra tills jag kommer på ett bättre ord. För vissa kan det vara att det är bra lön till exempel på arbetsmarknaden, på arbetsplatsen, är det som min motivation. Några vill ha den här uppmärksamheten, den här som jag nämnde förut, man får bekräftelsen att man gör rätt. En annan motivation kan till exempel vara att jag är med i ideell förening, för att min motivation är att hjälpa andra så att de känner att de lär sig saker och ting, eller vad det är. Vi har liksom någonting som liksom ger oss den biten, som motiverar oss. Vi kan kolla på nästa egenskapen. Och det är naturligtvis, vad har vi för egenskaper? Vi har ju alla det. Det som egentligen, vad ska vi säga, det som beskriver dig som person då. Jag skulle kalla mig själv som extrovert till exempel. Väldigt pratsam. Egenskap. Prata om, skulle vi kanske säga. Vad har vi med? Vi har erfarenheter. Alla vi har ju olika erfarenheter. Det vill säga, vad har vi varit med om? Vad ska vi kalla det för då? Bakgrund? Eller vad man brukar kalla också din ryggsäck. Alltså där du bär med dig från tidigare erfarenheter eller tidigare saker som har hänt. Det här har jag varit med om. Det här har jag gjort. Där har jag varit. Där har jag bott. Där har jag... Vad är det? Saker du har gjort i alla fall. Vad har vi sen då? Jo, vi har... Nu ska jag dela på det här, så vi tar. Men vi har ju också det här med vad du har för kunskaper. Och jag ska lägga in en till också här under som heter färdigheter. Och jag vill bara ta det här, för det där... räknar som att det här är alltså, vad ska man säga, det här är din teoretiska, teoretiska kompetens, om vi tycker så då, så har vi ett annat ord. Det vi har läst, hört andra sagt om vad nu är, medan färdigheten är din praktiska kompetens, alltså det som du gör rent praktiskt. Jag ska ta det, annars blir det fel. Din praktiska kompetens. Det vill säga att alltså du kan ha kunskap i du kan ha läst om du kan ha läst och ha en kunskap om hur Excel fungerar, men du kan även göra ett Excel uträkningar. Så det är lite skillnad på hur mycket man kan teoretiskt och mycket kan praktiskt. Jag påstår ju att vi alla som sitter här nu, vi har de här punkterna. 3, 6, 7 stycken. Vi har 7 stycken. Alla det här har vi. Men jag påstår nu också att det finns ingen av oss som sitter här som har likadant i de här punkterna. Vi kommer att skilja oss åt. Och jag tror inte att ni kommer att hitta någon som har exakt samma värderingar, drivkrafter, motivation, egenskaper, erfarenheter, kunskaper och färdigheter som just du. Jag tror inte det. Eller jag är ganska övertygad om att vi dör. Va? Ni har de här. Och... att om vi skulle lägga ihop det här, all den här summan och kardemumman av det här, som jag tänkte, är du.
ditt unika jag. Skulle börja på sätta verkligen ner, för jag vet också av det här att när ni sitter till exempel i ett CV och personligt brev och håller på det här, ja, då ramlar det upp så här, ja, egenskaperna, jag har gjort de här färdigheterna, da, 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 da. Men har ni funderat längre eller djupare än så? Har ni funderat på vad är det för drivkrafter jag har? Vad är det som ger mig energi? Vad är det för någonting som jag som driver mig framåt i motivationsgrejen? Vad är viktigt för mig? Är det viktigare för mig att få bekräftelse eller få lön? Eller vad är det mer? När är det jag tycker det är som allra roligast att hålla på med saker och ting? Är det det sällan det är jobbet? Men det kanske är någonting annat. Ja, nu när jag sitter och plinkar på gitarren. Det är då jag kan sitta där och tiden försvinner och jag tycker att det är skitroligt. Och efteråt går jag därifrån med leende på läpparna när jag sitter med den gitarren. Och så börjar jag fundera på, ja, men vad är det som gör då? Är det den som är? Varför då? Varför ger det så stor energi och lust? Jo, det är för att jag tycker om musik. Jaha, right. Ja, ja. Så musik. Så musicerandet och hålla på med musik och ha det omkring. Det är någonting som liksom ger dig in drivkraften. Det gör så att det känns lite roligare. Samma sak med värderingar. Vad är värdefullt för dig? Och det här med att fundera, för att det är ungefär som att du brukar också säga för en del när man träffar det, ja, vad vill du ha för någonting? Och så får man det typiskt, ofta i alla fall, kan du få det politiskt korrekt och svara, ja, vad som helst. Ja, okej. Okay. Så det spelar ingen roll. Nej. Okay. Det tror jag inte på. Hur många gånger så har man olika saker som man värderar högre än andra. Och så är det med mig också. Och det är ju, och sen vad det som är, vad som är viktigast då, vad som är den här biten som kan vara där ute. Det spelar någon roll, egentligen ett stort företag eller ett litet företag. Har det någon betydelse? Nej, ingen betydelse. Nej, okej. Grupp eller ensam? Vad tycker du bäst? Spelar ingen roll? Ja, nej. Grupp eller ensam? Alltså, team eller själv? För många gånger så hamnar vi i Men när man ställer de här frågorna så hamnar liksom många gånger svaren i något typ av något bara mitt emellan. Nu ska jag ta och göra det här. Se vart ska vi flytta oss. Vi kan flytta oss ner. Det är att om man börjar ta det här. Att om vi har det här. Om vi tar som ett exempel, va. Ska det vara. Bara som ett exempel då. Jag tycker om att jobba själv enskilt eller jag tycker om att jobba i team. Till exempel va. Och så säger man så här. Ja, jag vill jobba i litet företag. Du kan ta som ett exempel. Eller jag ska ha ett stort företag. Ja. Och så har man en skala. Vad tycker du då? Vad vill du jobba i? Ja, men det spelar ingen roll för mig. Det är en typisk va? Svensk. Mitten. Nej, vi kan inte ta ställning till att jag vill ha det ena eller annat. Det spelar ingen roll. Vi kör bara i mitten. Det blir enkelt. Vi glider bara på så här. Ja, okej. Okay. Men frågorna besvaras där uppe över värderingarna och motivationen. Att det spelar ingen roll. Då har man ju automatiskt satt sig själv över att ja, men jag är bara en medel och det är ingenting speciellt med mig och det finns ingenting unikt eller någonting. Nej, det blir nog lätt så för du sätter dig själv också i mitten. Mitten, ja, förlåt, jag rullar till änden. Mitten, lika med medel, lika med inget unikt. Tänker man efter sen då så här, man verkligen frågar det här, ja men alltså ärligt liksom, om du verkligen fick välja vad du vill, vad gör du då? Ja, men jag är nog lite teamspelare ändå, ja. Jag tycker nog om att ha folk omkring mig, ja, det har du sagt till mig att du innan. Eller ska man skriva CV och personligt brev där, så här, spelar ingen roll vad jag gör, spelar ingen roll i stort företag idag, spelar ingen roll, nej. Och likaså, om du vill jobba i ett team då, eller hur? Vad menar du med team då? Att vi jobbar, vill du ha ett tajt team eller räcker det bara med att det är folk omkring dig? Jag säger att ja, men för mig är det
spelar ingen roll att det måste liksom inte vara någon sån här projektgrupp som jag jobbar med. Det spelar ingen roll, utan jag bara tycker att det är skönt att ha lite surr omkring mig. Ja, men då kanske det ska vara ett stort företag då. Men det kan lika vara att säga så här, ja, men jag vill jobba i team där vi liksom sitter och löser problemen omkring oss. Där vi kan sitta och lösa, liksom göra lite, vi är ett team som får göra, hjälpa varandra, göra lite allt möjligt. Ja, då kanske du ska hamna på ett litet företag då, där folk oftast får hoppa in och hjälpa till och göra massa olika saker. Alltså man börjar på fundera lite till. Vad är det viktiga för mig? Vad är? Det är ju inte konstigt. Det är någon som har skrivit i chatten förresten. Det är ingen som har gjort det. Hojtar ni, va? Tack tystnad för det. Det tvivlar jag som ett ja som hör av sig. Tyvärr. Och egentligen vad vi också säger att om du säger det här. Vi gör så här då. Jag skriver så här. Du svarar mitten. Inget är ditt, inte jag. Inget är likt, eller va? Istället för att börja på fundera. Reflektera. Därför reflektera sätter vi naturligtvis. Jag skriver så här. Reflektera. Över. Var du vill. Är, kan. Därför fundera på de här grejerna. Vi kan ta en annan sak. Jag menar, hur unikt är det om man varenda en ska skriva sitt personliga video? Ja, jag tycker man har många bollar i luften och säga social och säga positiv. Okej. Okay. Kul. Återigen. Man tar en copy paste in chup, precis som 53 andra har gjort. Istället för att börja på fundera på, ja men vänta nu, vem är jag egentligen? Jag har många bollar i luften. Jag har många bollar i luften. Vad innebär det då? Jonglerar du eller vad är det du vill egentligen, va? Istället för att börja på fundera på att, ja men jag tycker att ha två, tre saker igång samtidigt. För jag tycker att det är lite stimulans. Jag motiveras av det liksom. Och ha lite grejer i luften. Och ha lite, mycket, lite grann att göra. För annars somnar jag av och tycker att det är tråkigt. Jaha. Så du blir motiverad där, liksom, av det då. Det kanske till och med. Eller hur? Jaha, det är. Ja, vad roligt. Men varför inte skriva det då istället då? Det vill säga. Jag skriver så här. Floskler. Det är samma som andra. Skriver. Och det har också igen inget unikt. Återigen. Vi kan inte sticka ut och skriva någonting annat. Va? Och varför inte? Det är ganska. Vad man säger, unikt, men jag tycker ganska talande det här till hur vi ser på oss själva också. Just den här biten att inte se sig själv. Att vet man brukar säga att du duger. Ja, men okej, då vet det länge. Du är unik. Om du verkligen börjar på att fundera på. Ja, men jag och min kompis, vi är ju ganska lika varandra. Ja, jättebra. Ni har väl ungefär samma, för ni har varit i samma gäng eller bott bredvid varandra, växt upp med varandra. Men det kommer ändå skilja sig på vissa saker. Om det sen är drivkraften som skiljer sig åt eller att någon av er liksom är snabbare på att läsa eller vad det är. Men på något sätt fundera på det där och reflektera över det här. Runt de här bitarna. Det vill säga. Det här med värderingar, drivkraft, motivation, egenskaper och så vidare. För när du trattar ner det där, när du tar allt det här och börjar fundera av den där biten. Vad driver mig? Vad är det som är viktigt för mig? Då kommer jag direkt, ganska omgående då, så att säga, få en liten fundering på liksom, okej, men hur marknadsför jag mig själv? Gör jag det som
liksom, som är mig. Eller kör jag någon typ av copy-paste från någon annan för att det är väldigt behändigt och jag slipper fundera och det är väldigt bra så här. Samtidigt som man vill sticka ut. Och återigen, ditt unika jag betyder inte att jag är bäst. För egentligen är det lite grann det också som du glömde nämna. Det är också lite grann det vi matat på. Att du kan inte säga att du är unik om inte du är bäst på något. Så jag ska skriva dit också så det har varit. Det här är inte lika med bäst. Eller sämst. Det är också samma sak. Det är inte heller någonting. Utan unik är det även om inte du är bäst. Eller sämst, men du är fortfarande unik. Fritt att säga emot om du vill. Han bara lite roligt med en liten diskussion runt det där. Eller en liten dialog runt det där menar. Vad där? Då tar vi nästa pil då. Få ner det i ditt, vi tar som ett exempel, personliga brev och CV. Eftersom ni ändå är i den situationen är just nu. Och vore det inte häftigare om ni skulle skriva era ansökningshandlingar med känslan att här kommer ansökningar som inte du har fått någon annanstans. På en person som du inte har träffat. Och som är unik i sitt slag. Vad tror du? Det vore häftigt, Stefan. Vad sa du? Ja, jag vill bara vilja säga snabbt att det vore häftigt. Visst vore det? Jag tror ju ett personligare brev, det skulle ju slå mer hos en arbetsgivare än om man använder de här standardfraserna. Om jag skriver mer personligare att jag klarar det och jag kan göra det och jag skulle kunna tänka mig att vara ett ansikte utåt för att jag är positiv eller ja, typ sånt där. Ja. För att och använder ni av det här att börja på att ha den här mindsetet i det här så lovar jag att ni kommer att ha en, vad ska man säga, en mer positivare inställning till det mesta faktiskt. Men då gäller det att börja på att göra den här reflektionen och börja på att fundera i hjärnan på vem är jag? Vad kan jag? Hur är jag? Ja, för ska man gå i de banorna då tycker man ju att man sitter och skryter om sig själv och man vill ju liksom inte stå ut som en i mängden utan man vill ju vara som de andra i flocken om man säger så. Jag vill ju liksom inte, nej men det kan jag ju inte skriva för jag vill ju inte skämma ut mig. Ja men tänk om de skulle liksom se mitt brev, nej det går ju inte om jag skriver så här utan ja jag skriver som alla andra gör. Men det, var, nej, det var pratat om förut. Vi lägger upp en norm. Vi lägger upp en, alltså det här med jantelagen och allting. Vi lägger upp liksom en etikett eller ett fack. Vad skriver här då? Fack eller en etikett. Eller hur vi nu ska kalla oss för. Vi pratade om det förra veckan. Att här inne ska vara. Jag kan inte sticka ut. Herregud, tänk om jag slänger ur mig att jag ska vara unik. Eller skitbra eller någonting sånt. Vad tror arbetsgivaren säger då? Herregud, vilken skryting. Men hur kan det vara skryt om du berättar hur du är?
hur kan det vara skryt? För mig är skryt det där du säger du inte är. Du vill att andra ska tro du är. Eller någonting sånt, va? Eller hur? Ja, fy fan. Sen en annan vet det, jag kan det där. Jag hoppar liksom, en annan är ju skitbra på det här och jag kan dittan, jag kan dattan och allting, vet du. Fy fan då. Och sen, ja, sen ja, spelar jag ju dig längdhopp. Fy fan, det gjorde jag. Men jag är ju mycket bättre än dig i längdhopp också. Ja, men är det skryt? Men du hoppade länge den personen. Ja, det skryter jag då. Ja, sen är det gjorde du. Sitter där skryt och tror att det är. Nej, men jag gjorde ju det. Vad vi däremot kommer in på då, vad som uppfattas som skryt, det är att jag gör någonting som inte är särskilt empatiskt. Det vill säga att jag trycker ner någon för att jag var bättre. Det är en annan sak. Däremot har jag varit med om några som håller på höjt upp sig själv till skyarna för att de har lyckats med en sak en gång och så säger de det 43 000 gånger och tycker man att ah, men nu har vi sagt det tillräckligt, va? Vi är inte dumma. Men återigen. Vart går gränsen för skryt? Och om ni nu gör, om vi bara tar det, om ni nu börjar på att reflektera runt de här punkterna jag löpte då. Och så börjar ni på att fundera på, men vad är det som är för mig? Vad är min drivkraft? Vad är mina motiveringar? Mina egenskaper och så vidare. Så präntar ni ner dem helt utifrån er själva. Med inriktning att jag är unik. Ni skickar in det sedan till en jobbansökan. Vem ska kunna ifrågasätta det? Eller vi vänder på det. Är det inte lättare att ifrågasätta en ansökan som är bara fylld av de här orden som brukar finnas med? Eller kanske till och med tagit direkt från annonsen? För sedan är det här också, att, och det här är också konta på också det här att sen spelar det egentligen ingen roll. Och du skriver så att ja, men jag har lärt mig och kan använda Office-paketet. Ja, du kan använda Office-paketet. Det sätter du av som mig. Att jag kan det. Okej? Okay? Och enda sättet för dem att veta hur bra du kan Office-paketet är att de får väl anställa och se dem. Då kan ju fråga dig naturligtvis, ja okej, okay, men hur är det här då? Släng fram en dator och okay, skriv ett snyggt brev åt mig här då. Typ, eller någonting va? Men bara att jag har gjort det där, ja, men jag anser mig kunna Office-paketet. Hur bra kan du det då? Ja, det kan jag tyvärr inte svara på, för jag har inte tävlat med någon. Så jag kan inte säga hur mycket bättre de är än mig. Man ser de väl ganska snabbt också på hur ditt personliga brev och CV ser ut, hur pass bra du är på åtminstone Word-delen typ i Office. Ja visst. Tyvärr. Syns. Eller också kan man ju dela upp det och skriva att jag har skrivit många brev i Word och jag har gjort mycket presentationer i PowerPoint, men Excel är... Det, man kan ju liksom bena ut också och tala om att det här är jag bra på, det här är jag bra på. Ja. Så vet de att jaha, men hon är en stjärna på Word. Ja, men då kanske hon skulle kunna passa på det här. Ja. Och sen det som Kent säger då, då gäller det också naturligtvis att säga att du är en stjärna eller bra på Word. Att du anser dig vara duktig att hålla på med Word. Så ska det naturligtvis synas att du har skrivit nu då, eller din ansökan eller personliga brev i Word som ser bra ut då. Och med bra ut, vad är det? Ja, då menar jag inte att man ska ha lagt in några flådiga blommor och lite sånt där annat, chop-chop-chip eller så va. Utan att liksom, du har en marginal, texten står inte så här. Det är inte felstavat, det är inte blandat stora och små bokstäver, det är inte liksom förstår du. Så att
styckindelat. Vad sa du? Styckindelat. Också. Mm. Även om det mer säger hur bra det är att skriva stycken. Det, säger inte, det är också ett sätt, det är också ett sätt hur du ser på text. Och om du har ett bra blick, om du till exempel är van att läsa mycket böcker, så ser man ju att många som skriver i böcker, då har man delat in i stycken för det blir lättare att läsa. Och så får du en bättre överblick. Du kan vara duktig i Word i alla fall, bara det du skriver alltihop i så. Så egentligen om man hårdrar det så går det liksom att börja särskilja massor av sådana här saker. Så att det går ju att lägga upp det lite olika. Och det finns en annan bra fin sån här sak i det där också, att börjar ni på bena ut det här? Börjar ni på fundera på, ja, men vad är viktigt för mig nu? Ja, men ta till exempel ensam och i team. Är det viktigt för mig? Ja, nej, kanske. Erfarenheter, vad är mina erfarenheter? Vad är det som motiverar? Det kommer bli också väldigt, alltså, då kommer ni, inbillar jag mig i alla fall, kommer ni att upptäcka exakt den där annonsen och säga, du, det där stämmer precis överens med mig och vad jag vill ha. Jag har funderat över det här. Jag har funderat på vad som är viktigt för mig i ett arbete. Sen finns det naturligtvis då, om jag skiter i det, vad det är för någonting. Jag vill bara ha ett jobb. Ja, fine. Det är ett liv, men det här det betyder inte att hoppa över det här för det. Du går fortfarande att göra reflektionen och börja fundera, vad är mitt unika jag? Vad är det som är mitt? Var ligger jag? Alltså allt den här biten. Var ligger jag på skalan där? På det här till exempel som jag visar upp. Ensam eller team, lite så stort. Hur viktigt är det för mig att det är varierande uppgifter i jobbet kontra monotona uppgifter? Hur viktigt är det för mig att det ska vara någon typ av karriärmöjlighet? Man skiter i dag, jag bara vill ha ett jobb. Ja, men fine, men det är ändå någonting som ligger i här. För du vet inte vad du hamnar i för jobb, eller du vet inte vad du får för möjligheter längre fram. Det är lite grann som vi pratar om det här med chefer. Det här som vi pratar om chefledare på förmiddagen. Personer som blir upplyfta som chef på grund av att man är väldigt duktig på sitt jobb. Men de passar inte som chef. Utan de blir uppflyttade så att säga då. Eller blir och blir, de väljer vad själv hoppas jag. Men blir uppflyttat till en position på grund av att de är duktig styrka. Men de har inte heller gjort den här funderingen. Utan då tror de automatiskt, åh, men nu kommer mitt unika jag. Nu kommer jag får gå upp en pinne och jag får få en titel. Då har det grejen. Men det behöver de inte. Hade de funderat och sagt, ja men jag är unik i alla fall. Jag är ju den här personen, jag är duktig på vad jag gör. Jag har egentligen inget driv av att bli en titel på mig. Men har man då hållit sig i mitten och helt plötsligt de kommer och säger att nu kan det bli något, ja men det gör vi det. Tänk vad enkelt det är att bli manipulerad, har ni inte funderat på det? Bara för att någon säger att jag kan göra det här så kommer det bli något, ja men då gör vi det. Men du behöver inte bli något, du är ju redan något. Jag lägger in det på slut. Det blev inget vackert, det ser jag här nu. Jag skriver om det där, så jag gör det faktiskt. Det blev inget vackert. Och så himla dåligt då. Jag tänkte, ska jag säga, du behöver inte sträva efter att bli något. Skriver jag så. Du är redan någon.
Sen kan det naturligtvis vara som så att du har en stämma. Motivationen för dig, drivkraften, kan vi säga, för dig, ja. Det är att du vill ha en position. Fine. Men då hoppas att att du motiveras av att det ska vara av rätt så att säga. Lite grann som vi pratar så här. Om motivationen för mig det är att jag vill bli chef för chefer tjänar mer. Okej. Okay. Yes. Och så går det upp. Du blir chef. Och upptäcker att ja, du tjänar mer men du får banne mig jobba mer. Och upptäcker att ja, men vänta nu, jag har uppnått den här positionen. Men jag är inte gladare för det. Nej, men varför då? Nej, det är för att drivkraften som jag tyckte var roligt. Det var strävan att ha ett mål att gå mot. Sen när jag fick det där målet, då var det ingen roligt längre. Eller strävan för mig är att jag vill kunna göra nya saker, lära mig nytt och så vidare. Egentligen behöver det inte vara chef. Jag behöver bli för bara för att lära mig något nytt. Jag kan få lära mig en annan uppgift eller få en annan tjänst eller whatever. Men återigen, det gäller att börja fundera runt det här. Hur är jag? Vad vill jag? Paus. Det var så. Nu gör jag en liten sån här snygg andning här. Så. Slänga ut då. Du ska säga någonting. Någonting vettigt redan. Du har sagt allting vettigt redan. Jag ska vänta till jag säger någonting vettigt. Nej, okej. Jag har inte sagt något vettigt menar du? Nej, men alltså det är ju... Det är ju liksom... Jag ser ju vad du har skrivit här i ratten. Liksom, du behöver inte säga att det blir någonting. Du är ju redan någonting. Men det är ju så... talan, jag vet inte, jag funderar liksom, kan man säga någonting så att säga, som går förutom det eller möjligen utveckla det på något vis, men alltså, det gick inte så bra att komma på nej. Någonting det är liksom men det enda jag har kommit på det är också något som man kan lägga till. Du behöver inte sträva efter att bli någonting, för du är redan något. Det enda du kan göra är möjligen göra någon annan glad. Ja, visst. Så är det. För det kan också vara en drivkraft. Eller det kan vara en... Eller hur? Sen är det så här också att jag lämnar tyst här nu bara för att se, har det någonting? Ja, det behöver inte vara några kommentarer egentligen. Det behöver inte heller vara något att ni måste vidareutveckla med det. Du kan bara liksom säga, gud vad klokt. Alltså vad går jag där så att jag gör så där. Nu ska vi se om jag kan lyckas få ut den här mer ja med hela nej det vet du far om oh, lite, nej. Där fick jag med hela det är ganska mycket text då. Jag tänkte inte på det ja. Men det går då inte att sätta dig själv i något fack. Det går inte att sätta dig själv på någon etikett. Det går liksom inte att titta ner på själva på grund av att ni är arbetssökande eller arbetslediga. Och så vidare. Där har ni. Det är 7 punkter. De flesta av oss brukar vara väldigt koncentrerade på de sista 3. Vad har jag för erfarenheter, kunskaper och färdigheter? I viss del kommer vi in på egenskaper för ni har en matchare eller en coach eller så som ni har här på Q&A som säger åt att ni måste skriva upp lite egenskaper och lite sånt också som ni ska ha i personliga brev. Check på det. Men det brukar sällan bli mer än så. De 3 översta brukar vara lite sånt. Man brukar fråga, men vad är det du vill då? Ja, jag har jobb liksom. Ja, men vart vill du jobba då? Jag vill jobba med det här och det här. Ja, okej. Okay. Men varför vill du jobba där? Eller
Vad är det för någonting i jobbet som är där? Finns det någonting annat som man skulle kunna hitta som har de här bitarna som du också skulle vilja ha? Eller som du skulle kunna tänka dig jobba med? Eller som, ja, whatever. Så att det finns ju det här. Mm. Så. Jag tänkte inte vidareutveckla det här mer. Jag tror att jag har gett tillräckligt mycket att fundera på. Reflektera över. Så nu är det ju, om inte det är så att ni har några andra frågor, funderingar, kommentarer, spontana hurrarop, så... Ja. Nej, inget sådär dunder spontant, men att jag internet hoppade ur på förmiddagen, så jag hann inte med mer än ja, till halv elva. Aha. Sen ville inte mitt internet gå igång något mer. Det var de hackade nu också en gång, men inte så ja. Mycket. Ja, det var ju synd. Mm. Men då så hörni, då säger jag tack så mycket för mig. För...